Hjärtligt välkomna allsammans till Limbos julnötter. Jag vet vad ni alla väntar på nu. Ni vill såklart veta fortsättningen på filmen Kört. Och jag ska inte hålla er på alls. Så samla ihop nu alla barn som ni känner och alla barn i grannskapet. Och så stänger ni in dem i ett mörkt rum så de inte får se. För nu kan det bli lite läskigt nämligen. Men till er andra så bjuder jag er här på den sista och avslutande delen i Carl von Stahns otroliga bilfilm Kört. När du kör lite bil? Ja, det vore trevligt. Om inget oförutsett händer här så ska du nog kunna få din T-Ford till slutet, tror jag. Helvete! Vad gör du? Kör här, Bunker, kör! Bak! Ja, nu kommer de kör fatt oss här bak. Ja, helt sjukt. Du är helt värdelös här, Bunker, du är helt värdelös. Skaka av dem. Skaka av dem. Sväng in här borta. Vi måste skaka av dem. Vi måste hålla väck. Ja, jag tror det. Jag tror deras bil bröt ihop där borta. Ja, den ryker där borta någonstans. Den bröt ihop. Det ser så ut. Okej, stanna karossen här. Stanna karossen. Stäng av karossen. Förstår du vad du har gjort? Du är helt jävla sjuk i huvudet! Ja. Du har förstört allas vår framtid! Ja. Du har förstört hela min karriär! Ja. Herr Bunke, vi måste fly härifrån! Vi måste fly landet mot Arlanda landet, var som helst! Har du helikopter? Har jag helikopter? Jag har aldrig suttit i en helikopter. Kan du flyga? Har du körkort? Det är klart att du har flygkort, du har ju inte ens bilkörkort! Du är en idiot, herr Bunke! Herregud, vi måste hem till dig. Packa en väska. Packa vad som helst. Bara det smidigaste. Bara det lättaste. Vi måste hem till dig. Fort som fan. Starta karossen här, Bunke. Vi måste iväg. Var ska vi åka? Till dig! Vi måste packa en väska. Vi ska fly landet här, Bunke. Du förstår att Sverige, det är det förgångna. Sverige är i backspegeln för oss nu. Det är det förgångna. Vi ska fly landet. Du och jag, Bunke. Vi ska få nya identiteter. Nya körkort. Vi ska få helt nya personligheter. Äntligen. Ja, vad trevligt. Hem mot dig. Här Bunke, ut ur bilen. Är du här du bor eller? Jag antar det. Det är hit du har kört. Nej. Herr Bunke! Du förstår inte allvarligt i situationen! Nu är det bråttom. Är det här du bor eller? Lås upp. Packa din snabbaste väska som du bara har. Bara det nödvändigaste nu. Åh herregud. Jag tycker mig ser blåljus där borta. Klokt. Nu ska det här gå. Bra herr Bunke. Mycket bra. Vi har... Herr Bunke! Öppna dörren! Herr Bunke! Herr Bunke! Du förstår inte allvarligt i situationen! Herr Bunke! Du får C-körkort, D-körkort, C-körkort, K-körkort vad du vill! Herr Bunke! Jag kommer upp! Hör du mig? Det handlar inte bara om dig, det handlar om oss! Släpp in mig nu, herr Bunke! Det handlar om vår framtid tillsammans! Herr Bunke! Vi kan ju åka tillsammans, öppna dörren!
vilket bra miljövänligt slut det blev där. Helt otroligt. Vi tackar både Carl från stan och hans samarbete med kollektivtrafiken för den filmen. Ja, jag tog med min cykel in här bara för att visa att jag stödjer min sann inte körkort. Nej, jag cyklar om jag ska ta mig någonstans, och jag vill inte ha massa samtal här från varken kollektivtrafik eller någon slags länstrafik, för jag har gjort mitt. Ja, det var allt vi hade för idag, damer och herrar. Så både jag och Tomtetofsen hälsar er hjärtligt välkomna imorgon igen. Tack och hej.